Ja, men hur läget som med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny video. Så ja, idag har jag tänkt att kolla på lite gamla videos faktiskt som är på YouTube. Och det är faktiskt videos allt från typ, vad är det? Ja, 2 till typ så här 3-4 år gamla. Så det är, ja, inte så jättenice. Men det kan vara kul att kolla på tänkte jag. Jag vet att det är väldigt många YouTubers som har gjort det här. Så ja, när jag kollade på deras videos, jag tyckte det var väldigt roligt att kolla på. Och jag tänkte att det är väl någonting vi kan göra här också, kände jag. Och ja, så jag ska kolla mina gamla videos helt enkelt. Och jag har faktiskt inte kollat på dem. Några har jag bara kollat in så här, bara okej, den här kan jag välja sånt. Men jag har inte kollat på själva videon. Så det ska bli väldigt spännande och intressant. Så ja, vi kör bara igång. Ja, men då tänkte jag väl att vi sätter igång helt enkelt. Och varför jag har cammen, ja, där jag har den helt enkelt, det är för att ni inte liksom ska, alltså så att inte cammen ska skymma själva videon. Men ja, ni kanske undrar vad är det här för något, vad är det för video? Och jag ska berätta lite. Det här är en kanal som jag startade med min kompis. Ja, ni ser, 2012, 29 juli liksom. Ja, och det var väldigt, väldigt länge sedan. Så, det är ungefär 3,5 år sedan. Ja, det är det. Och ja, vi ville starta en Let's Play Minecraft-serie och ja... Den fick ändå liksom helt okej visningar. Så jag tänkte att vi ska lyssna på den. Och sen ska vi bara lyssna, bara enjoya videon helt enkelt. Så vi kör. Tjena loppa, det är Sampo och Hugo från Draycraft. Och idag är vi här med en ny svensk Let's Play på Minecraft. Som ni ser har Hugo redan börjat här och han sa inte ens hej. Hittat trä och allt möjligt. Men han har varit inne någon minut bara. Okej, där är han säger ingenting. Säg någonting. Hej. Det var det enda jag kan säga. Alltså jag minns, jag var så himla irriterad på honom för att jag bara, hallå, vad säger du ingenting, tänkte jag. Helt tyst liksom, så fort man spelar in. Jag har iron. I found iron. I found iron. Har du redan iron? Har du redan iron? Okej, alltså ni ser ju direkt, eller jag vet inte om ni ser det, men för mig, alltså kvaliteten är riktigt dålig. Ja, 480p. Och jag minns, jag satt och, alltså, jättelänge. Och liksom, flera dagar försökte hitta något redigeringsprogram. Och det slutade med att jag använde, vad heter det, Movie Maker, Windows Movie Maker. För jag kunde inget annat program och det blev så här skitdålig kvalitet. Och det tog flera timmar att ladda upp den här Let's Play. Sen när jag egentligen kom upp, jag var så här fett stolt typ. Men ja, herregud. Desto fler prenumeranter vi får, likes och... Prenumeranter? Prenumeranter sa jag. Inte prenumeranter, utan prenumeranter. Okej, jag kollade på den här videon för typ ett år sedan. Jag minns varenda ord vi säger. Nu kommer, alltså, lyssna vad min kompis säger. Så. Till slut när vi blir YouTube-partner kan vi ta de pengarna från vi får där från YouTube. Nej, men alltså, så där kan man inte säga. Alltså grejen är, på första video man lägger upp på sin kanal snackar man om att ja, när jag blir YouTube-partner, ja, när vi blir YouTube-partner då kan vi ta de pengarna och lägga bets och sånt. Alltså grejen, ja, alltså, ja, jag tycker inte man gör det i första videon sådär. Ja, det var lite i den här videon. Jag ska kolla lite mer här. Ja, jag tror inte, den här videon är inte, jag tycker verkligen inte den är rolig alls att kolla på. Det är väl kanske för att jag inte är så intresserad av Minecraft längre. Men det är väl typ, ja, alltså, hör ni jag låter alltså. De går så slut så jävla. Ja, jag vet, men det är laggigt samtal och grejer. Och ja, jag kommenterar, detta är ju pinsamt. 2 år sedan. Ja, det var den här videon. Vi går vidare till nästa. Okej, så här är video nummer 2. Det är på en annan kanal då. Det är Dirk It Go Let's Plays. Jag minns att jag hade kollat på en YouTuber som hjälpte så här, eller gjorde så här plugins review till så här bucket server eller bucket server. Och han hette Minecraft To Go. Och jag bara, åh, fan, så här, To Go, så det var fan, jag tyckte det var lätt nice. Och jag hette Dirk, alltså D-E-R-Q, när jag spelade COD på PS3 då. Och då tänkte jag bara, men Dirk It To Go, det blir skitbra, tänkte jag. Jag gjorde nya kanaler hela tiden. Så jag gjorde en Let's Play på min Minecraft-server som jag hade också, Swebuild. Ja, ni ser ju IP'n där. Ja, det funkar inte, bla bla bla. Och jag gjorde den här videon, ja, 8 december 2012. Så det här var ganska precis typ 4 år sedan. Och ja, det är mer än 4 år sedan. Så, alltså jag lyssnade bara några sekunder alltså. Ja, herregud. Lyssna. Kör. Ja, tjenare, tjenare allihopa. Jag har en lördag morgon här, men ja, skit i. Jaha, nej men alltså, ja, alltså,
Alltså... Jag har haft en server, Swebuild som den heter då. Och jag la ner den för ungefär ett halvår sedan. Och nu hade jag tänkt att starta upp den igen. Så... Herregud. Åh, lördagmorgon här. Sitter helt snorig. Vad ser ni också, men... Alltså, om ni joinar eller sånt där skit. Joinar eller sånt där skit? Skriv in i PM. Vad fan var det där? Wow. Fett snorig då. Nej, men alltså... Det är en fin server, alltså det är en fin... Okej, det är en fin server. Då blir man ju fett indicerad. Men alltså, det finns ju ranker här. Åh, oh, ranker. Ja, men alltså, gå SD börjar alla med liksom bilder. Var bilder? Vad bygget, snyggt hus. Har du fått den? Jag hoppar in lite. Som ni ser, lite jultema här med huvuden i granen och sådär. Tomte gjorde jag. Åh, herregud. Åh, herregud. Inget shit och sånt där skit, jag vet inte. Ja. Alltså, den här videon tyckte jag mest var rolig, för jag var så oseriös när jag satt och gjorde den. Alltså, liksom, sitter den lördag morgon. Åh, skit i det. Ja. Det var den här videon. Hejsan alla Minecraftare, jag har nu startat upp min server igen. IP, blablabla. Ja. Ja, vi går vidare till nästa videoklipp. Okej, så nu har jag faktiskt tänkt att kolla min första video som är gjord på den här kanalen, Sampo V2. Och det var en Let's Play Minecraft del 1, sen ska man vara en vanlig Let's Play på single player. Och ja, jag självklart har sett den flera gånger. Jag kollade på den för några månader sedan, men alltså, det kan ändå vara liksom kul för er som inte har sett den och kolla min första video liksom. Så ja, så här lät den, och det var 2013, 5 mars. Tjena, det var Sampo här, och nu är jag på banan igen med Minecraft. Jag bara säger lite saker här. För saken är att jag, när jag har nått 150 permanenter, så kommer jag öppna en server där ni har chans att joina. Andra saken är att det vore sjukt bra om ni kunde like och kommentera och prenumerera, för då kan jag se hur många som tittar på mina videos. Ja. Och jag öppnade faktiskt en server när jag fick 150 permanenter, men den måste upp en vecka sen, jag vet inte vad som hände. Men skitsamma, vi kollar på videon. Tjena, det är Sampo här, och jag är tillbaka på banan med Minecraft, och det är jävligt kul att vara här. Och jag har tänkt att göra Let's Play Minecraft, och jag är sjukt taggad för det. Och sjukt taggad för det. Jag gör en värld helt enkelt. Alltså, om vi backar här lite. Vänta. Här, alltså ni ser. Här är Dirk to go, här är Swedish Gameplays HD. Här är, och det var en annan YouTube-kanal som vi inte ens ska kolla på nu. Så jag hade en vanlig värld bara. Nätverksserver, det också spelar in på. Och sen nu gör jag ännu en till värld jag ska spela in på. Alltså, det var ju nya världar varje vecka att spela in på. Det var, jag blev aldrig nöjd. Version 2. Lite såna saker. Alltså, lite såna saker. Alltså, jag visste inte vad man gjorde. Om mig då. Jag hade ju kanalen innan som heter Swedish Gameplays HD. Alltså, jag försökte hitta den nu, men jag hittade inte. Helt enkelt inte namnet. Och du gillar inte namnet, alltså... Jag kan byta dem liksom. Och för det är en ny kanal. Version 2. Min version 2. Och min version 2. Det blev väl det helt enkelt, för att jag gillade inte namnet Swedish Gameplays, och ja, nu har jag sagt det två gånger. Det gick så himla bra för den. Ni la upp en video så här, vilka spel jag ska spela, vet ni. Typ en som kommenterar liksom kände att alltså, genom att det gick ändå helt okej för den kanalen. Jag la typ upp en video och fick typ så 1500 visningar efter några dagar. Och jag hade typ, alltså, inga subs någonting i början, så... Det är inte kul. Ja, vad hade jag förväntat mig? Att jag skulle få typ 10 000 visningar eller flera hundratusen, eller? Liksom. Om det bara typ en som kommenterar, om det är två... Ja, jag sitter och klagar. Jag gillar dina videos. Ja, jag sitter och snackar om min server. Nej, men det var lite bara, jag ville visa min första video. Det var en, alltså, alla mina videos här i början var ju rätt simpla. Jag gjorde, det var bara rekordade med, vad var det? Det var inte, var det Fraps eller var, jag vet inte vad det var. Och ni ser, det var ju Blackboards och grejer här. Det var ju Windows Movie Maker. Så det var, det var lite, ja. Det var inte så jättebra kvalitet i början. Men ja, det var min första video i alla fall. Och nu tänkte jag att vi går över till en väldigt speciell video. Som sista video. Så ja, det är pinsamt. Okej, så den här videon är, alltså, jag skäms så jäkla mycket för den här videon. Det är en gaming setup video som jag spelade in, ska vi se här, ja, 20 april 2013. Och jag och min kompis bara satt så här, ja, på en kväll, helt random.
Och jag bara, och han bara, du borde göra en gaming setup video. Jag bara, fan vad nice. Så det jag gör, det är att jag tar på mig några, jag satte mjukisbyxor, sätter på mig så här chinosbyxor, en tröja, så går jag runt barfota så här, och så tar jag min iPhone mobil och ställer mig utanför rummet och bara går in och bara filmar en gaming setup, alltså typ så här 5 minuter efter vi hade snackat om det. Och det var så, det var inte genomtänkt någonting, det var stökigt, obäddad säng och ja, det var för jävligt alltså. Jag bara, ja, riktigt dåligt setup video. Ni ser, jag satt den på privat för alltså jag, det här var inte ens kul. Okej, alltså jag skäms inte så mycket, det är kul att kolla på, alltså, liksom, jag bryr mig inte liksom. Men vad fan, ja, lite roligt alltså. Vi kollar på den. Se vad man tycker. Ta det här introt och börja med. Åh, herregud. Och nu är det så här, jag filmar helt fuckat. Kom nu. Man hör min kompis också i bakgrunden. Släcker lampa, vad fan är det för? Så bara tänder jag. Vad fan är det för grej liksom? Så går jag till spegeln och bara... Tjena, jag är Sampe här och... Ja, tillbaka med en IRL-video. Eller tillbaka, jag är min... Tillbaka med en IRL-video. Och... Vad fan står jag så här för? Det finns fan inte så mycket mer att säga. Det är en IRL-video, det här är jag. Hur står jag? Alltså hur är jag kepsen? Hänger ju på typ... Wow. Alltså... Och jag tänkte visa lite min... Hur jag sitter och gamer och sånt där, för det är väldigt många som undrar det. Och jag tror inte jag hade fått någon fråga om min game setup. Vi kan börja här att jag har en dörr här. Jag hade bara haft kanalen i typ några veckor bara. Det ligger chips där. Ja, jag rekommenderar den. Här är det... Ja, alltså vad håller jag på med? Kolla, visa min säng och alltså... Herregud alltså. Ungefär så här ser det ut och... Där är min säng. Jag bor inte här nu. Där bodde jag förut. För jag kan ta sista chipset som är gott här. Om man vill bara... Ni ser liksom där. Lite dip. Alltså shit. Herregud. Alltså. Åh, vänta. Här kommer min kompis också. Lyssna nu. Alltså, det här, jag fattar inte. Vad tänkte vi med? Jag var inne på en server. Och så sa jag bara. Åh, när jag skriver korv i chatten. Då ska alla börja typ hoppa runt eller någonting typ. Runt om mig på servern. För jag ska spela en gaming setup video. Så då kan ni få med på visa. Och mina kompisar på servern. Jag tror de kommer hoppa runt den nu. 750 gig, 8 GB RAM-minne och ja, nu kommer Intel i-core. Det faktiskt. Ja, det så. Oh, Intel i-core sånt där skit. Ja, ni vet. Ja, det var ju Viktor. Ja, jag bara låtsas som att jag inte kände dem, men vad fan. Och jag alla mina polare. Ja, oh, herregud alltså. Vet du vad? Jag vill inte kolla på den här videon mer. Men jag gott folk, det var allt för den här videon. Om du tyckte den var bra så glöm inte att lämna en like. Och nu självklart prenumerera om ni är nya på kanalen. Ja, jag tyckte faktiskt det var riktigt kul att kolla på gamla videos. Det var ju lite pinsamt kanske lite, men ja, det var ändå riktigt kul. Så ja, ni får det så bra. Så syns vi i nästa video. Hejdå!